Idag ska jag skörda potatislök. Och jag ligger lite efter. Egentligen så sätter man ju potatislök traditionellt den 18 maj på Eriksdagen. Och den skördas då också traditionellt 10 augusti på Larsdagen. Men jag har varit väldigt busy och inte riktigt hunnit med. Så jag ska skörda min potatislök nu. Och det kan vara kul att se hur det ser ut när man skördar potatislök. Det är som ett knippe som kommer upp så här. De sitter nästan ihop som vitlökar, ser ni? Nu var det som lossnade här. Det här var liksom ett knippe som satt så där. Och sen så tar man loss dem då, om man vill. Man kan ju också torka dem i knippen, men jag tycker de torkar bättre om man tar loss dem. Och just den här sorten heter potatislök från Pus. Pus är alltså inte finskt som man kan tro, utan det är skånskt faktiskt. Och potatislök från Pus är egentligen inte en egen sort, utan det här är förmodligen en blandning av olika sorter som har fått liksom samlingsnamnet potatislök från Pus, eftersom de odlades länge i Pus då. Men jag odlar också fler sorter. Jag tycker att den här är trevlig, därför att många av de här är ganska stora som ni ser. Inte alla, men många är ganska stora. Men det sitter ju ofta lite mindre såna här sidolökar också, större och mindre. Men det här är potatislök från Pus, och om man tar en mittemellanlök av den, så kan man ta med och jämföra den storleksmässigt med andra sorter. Det här är Tierps arvlök. Just den är Pus då. Men Tierps arvlök kan vara både lite större och ja, väldigt mycket mindre skulle jag säga. Jag odlar också en sort från Leksand som heter Leksand. Och jag vet inte om Leksand... Jag tycker att den gav lite dåligt i år. Men den kanske behöver några år på sig att tjocka till sig. Liksom. Kan jämföra här Leksand. Min Leksand i alla fall. Med potatislök från Pus. Jag hoppas att Leksand blir lite större nästa år. För den är känd för att vara i alla fall större än så här. Och sen har jag också en rolig lokalsort som heter arvlök från Immundbo. Och det är ju Uppsala trakten. Vi ska se... Hur den står sig. Oj! De var ju stora och fina. Ska vi se här. Där har vi arvlök från Immundbo. Jämfört med potatislök från Pus som jag har lite ofta lite mer rödrosa. Ja. Den var väl lite större faktiskt. Ja, så är det. Det är skillnad på sort och sort.